Många som undrar när Danny Saucedo och Molly Lissandén ska gifta sig. Ja, kändisparet avslöjade ju förlovningen efter förra årets Melodifestival men har nu valt att skjuta upp bröllopsplanerna på grund av jobb. Exakt när ceremonin ska äga rum har artisterna inte velat berätta. Men nu delar Danny det här inlägget på Instagram som får fansen att spekulera. På bilden syns paret sitta på ett flygplan och i bildtexten har sångaren skrivit escaping with wifey. Det här har såklart fått följarna att undra om Danny och Molly redan gjort slag i saken eller om de ska gifta sig utomlands. Men Danny har nyligen sagt att bröllopet inte blir av i år eftersom han har fullt upp med sin krogshow.